1181 vi löser fortfarande ekvationer. Vi har 4x upphöjt till 2 är lika med 8x. Många kan tycka att de gör så här, de ska göra så här. Jag ska berätta bara. Många av mina elever gör så här. 4 dividerar med 4x. Varför det? Därför att 4x dividerar med 4x upphöjt till 2 dividerar med 4x så har vi bara x kvar. Och jag har väl min x. Och här har jag bara 2. 8x dividerar med 4x är 2. Det här är fel. Så jag gör så här. Ni ska inte göra på det sättet. Så vi gör så här. Jag skriver en gång till. Så. Om vi subtraherar båda led med 8x. Så har vi 4x upphöjt till 2. Är lika med. Nej, inte lika med. Subtraherar med 8x. Är lika med 0. Kom ihåg när din läser andra gradens ekvation. Det måste vara lika med 0. Annars det blir fel. Nu kan vi faktorisera 4x och x. Här är det negativ 2 och 4x. Så har vi gemensam faktor 4x. Så tar vi utanför parentesen. Och den som är kvar, x minus 2, är lika med 0. Sätta isär dem, så 4x är lika med 0. Jag gör så här, x av 1 är lika med 0. Ni får titta hur, varför. I 1180 har jag gått igenom det. X minus 2 är lika med 0. Där har vi båda led med 2. Så har vi x är lika med 2. Har vi b. Säger b då. 1181. 8x. Är lika med 2x upphöjt till 2. Och här får ni bestämma hur ni gör. Ni kan göra, jag kan göra på två olika sätt. Så att ni ser. Om jag subtraherar båda led med negativ 8. Med 8x, inte negativ. Subtraherar med 8x så den här blir 0. Så är 0 är lika med 2x upphöjt till 2 minus 8x. Så att ni ser nu att jag har 0. Jag har, här har jag 2x och x. Och här har jag negativ 4 och 2x. Så. Så min gemensam faktor är 2x. Så tar jag den utanför parentesen. Så x minus 4. Då sätter jag isär den. 2x är lika med 0. Så är jag x av 1 är lika med 0. X av x minus 4 är lika med 0. Så är jag negativ, där är båda med 4. Så är jag x är lika med 4. Kallar jag det x av 2. Men jag kan även göra så här att om 8x är lika med 2x upphöjt till 2. Om det är 2x upphöjt till 2 som jag vill flytta, det är också okej. Okay. Så har jag 8x minus 2x upphöjt till 2 är lika med 0. Det här är 0 nu. Så har jag här, som ni ser, har jag 4 och 2x. Och här har jag negativ x och 2x också. Så har jag 2x utanför parentesen. Så har jag 4 minus x är lika med 0. Sätter jag isär den så 2x är lika med 0. Så x av 1 är lika med 0. Den andra, 4 minus x är lika med 0. Så har jag adderat båda led med x. Så har jag den är 0. Så 4 är lika med x. Vi kallar den för x av 2. Så det spelar ingen roll hur ni gör. Ska vi titta på c. Vad säger c? 1181. X av 1. X plus 1. X minus 1. Är lika med 0. Det här är fortfarande nollprodukt.
metoden därför det är redan i faktor. Så jag kan bara sätta isär det nu. Så x av 1, x plus 1 är lika med 0. Så tar jag med 1. Så har jag x av 1 är lika med negativ 1. Och ett, på andra sidan, x minus 1 är lika med 0. Adderar jag båda led med 1. Så x av 2 är lika med positiv 1. Så har jag positiv och negativ 1. Jag hoppas att ni ser att det här är konjugat. Så x upphöjt till 2 minus 1 betyder det är lika med 0. Så löser man därifrån det också. Okej. Men det är krångligare. Här är det enkelt, men annars det blir krångligare. Krångligare att multiplicera in. Det är okej att ni löser var faktor för sig. Det finns det. 81. Jo, det är också en faktor. Så x minus 3 i parentes och sen vi har 2x adderar med 4. Är lika med 0. Sätter vi isär. X minus 3 är lika med 0. Så där har vi båda led med 3. Så har vi x av 1 är lika med den är 0. 3. Sen vi där 2x plus 4 är lika med 0. Så där är vi med 4. Så har vi 2x är lika med negativ 4. Dividerar vi med 2. Så har vi x är lika med negativ 2. Och vi kallar den x av 2.